Jag står här utanför Göteborgs universitet. Jag har en dröm om att många fler ska gå upp för trapporna här och bli studenter på riktigt och känna att nu börjar jag en ny utbildning. Men för att det ska kunna göras så måste man ha en grundskola som fungerar så att fler blir behöriga att kunna söka till högskolan. Att fler får med sig de kunskaper de behöver. Och då behöver man sätta in stöd till de eleverna som halkar efter mycket tidigare än vad som görs idag. Och man måste också uppmuntra varje barn och ha höga och positiva förväntningar och coacha dem så att de lyckas. Det vill vi i Folkpartiet och det är därför som Jan Björklund också har förändrat mycket av betygssystemen, ny lärarutbildning och vi vill verkligen satsa på skolan. Men för att vi verkligen ska kunna göra det så måste man också förändra hur det ser ut i Göteborg. Så jag hoppas att du lägger din röst på Folkpartiet i höstens val. Då kommer du att få en ny gymnasieskola där man kan välja om man vill läsa vidare på universitetet eller om man vill gå ut i yrkeslivet efter en gymnasieutbildning. Och vill man så kan man naturligtvis få en behörighet för att gå läsa vidare på högskolan direkt. Och en tredje gren, en lärlingsutbildning där du lär dig ett yrke på ett företag varvat med teoretiska kunskaper. Vi är alla olika men har samma rättigheter att få med sig de kunskaper som vi behöver för att klara oss i samhället. Vi behövs allihopa och att alla är unika, det ska man ta tillvara på och se som en tillgång. Därför hoppas jag att du röstar på Folkpartiet i höstens val.